Passa, jag får tillbaka. Jag kommer och skjuter distans utanför 9 meter. Smack, rakt skott. Antingen där eller där. Rakt skott. Det är 2 dummy balls, men de är rätt så duktiga på att täcka, så de täcker rakt. Personer som kommer bakom, som jag precis fått där, jag får också tillbaka till bollen. Jag går på genombrott, jag satsar i mitten. Går på genombrott, antingen skjuter jag i långa hörnet fritt. Eller så skjuter jag, hoppar jag utåt här. Jag tänker att den här knuffar mig utåt, så jag hoppar utåt och skjuter kort. Okej? Okay? Så att det är ett skott, andra mannen som kommer bakom. Relativt tätt, så Katrine ska bara få liksom förflytta sig. Och så kommer nästa skott på genombrott. Raka skott. Allting är raka. Där. Och så kommer jag på genombrottet. Där, perfekt. Bra. Där. Och så kommer genombrottet. Bra.